Magnus Ugglas stora oro, berättar om dödliga sjukdomen, skräckscenario. Magnus Uggla verkar vara en övertänkare, i alla fall när det gäller sjukdomar. Nu berättar han om paniken när han klev i bajs i Indien. Jag skulle få sepsis, säger han i Carina Bergfeldts talkshow. I premiäravsnittet av Jag och min far trampar Magnus Uggla i bajs, när han är i Indien med sin dotter. Mina dojor är helt sabbade nu alltså, säger han i programmet. Dottern Agnes Uggla tycker att han överreagerar. Vill du att någon bär dig, säger hon. Det var precis det här jag inte ville skulle hända, säger Magnus surt. Fruktansvärt drama queen, svarar då Agnes. Berättar om hälsoångesten, oron efter händelsen. Nu är Magnus aktuell som gäst hos Carina Bergfeldt, och i soffan kommer de in på just bajsincidenten. Han förklarar hur han ofta oroar sig lite för mycket när det kommer till hälsa och sjukdomar. Vi skulle ju åka till Indien och filma och det är ett skräckscenario för mig, det är så smutsigt där. Jag känner inte en enda människa som åkt dit utan att bli magsjuk, säger han i programmet. Då trampade du i bajs, utan att veta vilken sort, frågar Carina. Det var mänskligt bajs, tillägger Magnus. Var säker på att det var dödliga sjukdomen, skulle få sepsis. Han förklarar att han tänkte så långt som att han skulle bli blodförgiftad, då han hade sår på fötterna. Att jag skulle få sepsis, säger han i Carinas show. Då jag hade skavsår på fötterna. Han tillägger att han dock hade skor på sig, men att tankarna rusade iväg ändå. Jag kände liksom hur bajset sipprade in mellan tårna, säger Magnus.